Idag ska vi göra en riktig klassiker. Vi ska göra en BLT fast med en liten twist som gör den lite roligare och intressantare och fräschare. Det här är en... Nej men alltså den här mackan går varmt här hemma. Så mycket. Vi ska göra en klassisk BLT med lite få komponenter som jag tycker gör den trevligare och lite fräschare. BLT är ju en macka som typ inte har slått så mycket i Sverige enligt mig. Det känns inte som att det känns som att club sandwich är mycket mer, den hittar man överallt. Men en BLT, don't dust up. Och ofta får man den typ utomlands och ser den så här riktigt dålig. Men en god BLT är fucking amazing. Så vi ska gå igenom vad vi ska ha för ingredienser. Så ofta är det ju toastbröd typ till en BLT, men jag tycker att en liksom god focaccia är väldigt, väldigt nice. Sen till detta ska vi ha bifftomater, och alltså jag jagade bifftomater igår. Det är liksom inte så lätt att... Såna här stora, härliga som nästan ser trasiga ut, såna vill man egentligen ha. Men det var svårt att få tag på, så jag fick ta på någon variant av bifftomat som ändå fanns här på Fokus. Vi har lite majonnäs, vi har lite crème fraîche, vi har gräslök, vi har citron. Vi har också lite romansallad som är viktigt, BLT, bacon, lettuce, tomato. Och så har vi också givetvis bacon, svenskt ekologiskt bacon som vi ska köra in i ugnen. Jag tänker att vi börjar med det. Vi kör in den i ugnen. Den här plåten är från Pinium. Det här är inget samarbete eller reklam eller vad man nu ska säga, men det är kompis till mig som är med och driver det. Och det är de bästa jävla plåtarna som finns. Så, och han vet inte ens om att jag kommer säga det här, så att de är otroliga. Jag vill bara shoutouta. Shoutouta. Vi ska göra, alltså i en klassisk BLT så är det egentligen bara majonnäs i botten. Och det brukar vara ganska mycket majonnäs. Och det är gott. Men jag testade att göra på det här sättet för några veckor sedan och kände att bara gud, det här var så mycket godare. Så vi ska ha majonnäs, typ 2 matskedar ungefär. Och så ska vi också ha lite crème fraîche i också. Så ungefär 50-50, så det blir som en 50-50 sås. Och ska vi också ha i lite gräslök. Och det här blandar vi om för det bara blir en slags liksom sös. Och det är liksom ingenting mer, ingenting mindre. Superenkelt. När vi kommer till bifftomaten så har jag några få steg som gör att det blir en riktig smakbomb och att det blir otroligt gott istället för bara gott. Så vad vi ska göra är att vi ska skära upp tomaterna och preppa dem så mackan, man kan bara bygga ihop den sen. Och så ska vi ha citronzest på salt, eller flingsalt och svartpeppar. Ganska mycket citronzest på tomaterna. Alltså sen blir det så gott. Så vi skär upp tomaterna. Nu ska vi bara göra en smörgås så att det räcker så länge. Lägger vi ut dem lite snyggt. Sådär. Och sen ska vi ha... Hallå? Citronzest ska på. Och var inte rädda, det är liksom bara att köra på. The more the merrier. Testa era tomater. Bara det gula från citronen och inte det vita, för det vita är så bäst. Och så lägger vi undan det. Och så ska vi gå på med flingsalt och lite svartpeppar. Det här var när jag var gravid med Sam, så var det här min... liksom mesta craving i hela världen. Det var det enda jag ville äta. Svartpeppar. Sen så kan vi skära upp brödet så det är färdigt. Sådär. Och det här brödet behöver liksom inte rostas eller så. Man kan lägga in det i ugnen lite bara för att få lite liksom värme till det. Men annars tycker inte jag att det behövs. Och medan vi väntar så kan vi också lägga på av den här majoblandningen i botten och i toppen. Och som att det här är den enda såsen så behöver man liksom inte vara... Man behöver inte vara blyg så att säga. Och så kan vi även lägga på salladen och det är bara vanlig romansallad. Det lägger vi på i botten.
Sådär. Vi lägger också på tomaterna, lite fint. Jag tror att två räcker för den här mackan. Om man vill så kan man göra den här mackan vegetarisk med att bara byta ut baconet till. Om man skär halloumi väldigt, väldigt tunt och sen steker det på ganska hög värme så det blir krispigt halloumin. Och så lite soja på det, då blir det som nästan fake bacon. Och det kan man lägga i istället för vanlig bacon om man vill det. Baconet är färdigt och vi ska bygga ihop mackan. Och det är bara att slänga på. Det blir perfekt, baconet. Det ser ut som tv-bacon. Typ 4 stycken. Och sen ska vi ihop med mackan. Trycka på och skära upp. Där har vi han. BLT:n. Då är det dags för provsmak, tänker jag. Det är alltid så konstigt när man provsmakar. Det känns så stelt att bara stå här och äta mat. Men vi kör. Mm. Tåls att nämna, det är att det här är en perfekt macka om man ska ta med sig en smörgås. Typ picknick. Jag har kört den här mycket på stranden i sommar. För den blir liksom, den blir god att ha i matsäck. Glöm inte att prenumerera, gilla, tagga mig om ni lagar maten. Då blir jag super, super glad. I nästa avsnitt så blir det en klassiker från New York. Så fortsätt kolla. Klassiker från New York. Alltså international.